Jag sitter och äter i fredag, så det är inte bra för mig. Aj, mitt finger. Okej, Sasha, är du redo? Vi ska spela in video nu. Ja, vänta. Varför har du ett svart trend som brun sadel? Och en silverfärgad bättring och en guldfärgad stil. Sasha, vad gör du? Vi måste berätta vad vi ska göra. Sasha, nej! Alltså, du förstår att jag kommer slänga alla dina midsommarkransar en dag. Nej. Nej. Okej. Okay. Sasha, nu på riktigt här. Nu skärper vi oss. Nu ska vi berätta vad vi ska göra. Vad ska vi göra? Vi ska köpa häst åt varandra. Ja. Och nu så känner jag att jag kommer ha väldigt många olävlade hästar, men det får vara så. Ja, allt för er. Vi får lite ångest. Ja, men lite så. Nej, men vi har önskat en till sån här video. Ja, och vi har inte tid att spela så ofta på samma tider eller så, så att nu får det bli en så här på lördagsnatten. Ja. Ja. Men det är mysigt. Ja, men jag tänkte vi gör så här att vi loggar in på varandras konton. Och så köper vi en häst och så sitter vi i varsin kanal, för att annars så kan man liksom inte göra en video. Så att det blir varsin video så vi inte gör samma, för det är inte så kul. Och sen när vi har köpt hästen så bestämmer vi någonstans där vi ska mötas upp. Och sen så ja. Ja. Och sen så får vi typ visa varandra hästen. Alltså jag vet inte, jag har haft huvudvärk hela dagen. Det är därför jag är dum i huvudet. Och Sasha håller med. Hon är bara, ja. Okej, okay. Sasha, är du redo? Ja, jag är redo. Okej, okay. Så får man inte göra. Jag blir jätteledsen om du kastar mina benlinder. Okej. Vad fin ni är. Har du kommit in? Ja. Jag tänkte vi får, så, nu är jag inne på. Är det så där folk ser mig? Vänta, jag måste se hur folk ser mig lite grann. Vad snygg jag är. Riktigt seknos. Nu bytte jag faktiskt sadel. Ja, du är så duktig. Men jag tänkte vi förklara lite hur upplägget är. För det kanske är någon som inte har tittat på den andra videon. Och de bara, jag vill inte kolla på den andra videon. Jag vill börja titta på den här. Jag vill bara se den här videon. Och hur gjorde vi sist? Vi iggade varandra, va? Ja, och sen hoppade vi till en egen kanal. Ja. Men jag tänkte att... Rätt om min häst. Ja, men han slog sig bara lite. Jag tänkte att du får hoppa, för att jag kan inte hoppa utan att tabba ner. Ja, jag hoppar till den. Vänta, stopp! Du får inte hoppa än! Nej, vi måste till filmkanalen längst ner. Ja, vi måste förklara också att vi har ju gett varandra en lista på hästar som vi vill ha, för att det känns typ ovärt att köpa en häst bara för köpandets skull. Typ, jag hade kunnat köpa en ponny till Sasha och så hade hon hatat mig för evigt och evigt och tvingat mig att levla den där stackars ponnyn. Eller? Ja. Ja. Yay! Alltså Sasha, det finns säkert någon psykologisk term för folk som humpar sig själva på ett spel. Ja, kanske det. I alla fall, vi har gett varandra en lista på hästar som vi vill ha. Och det är ganska många, alltså jag tycker jag skickade ganska många till dig ändå. Det var nog typ 10 stycken. Ja. Och jag fick ganska många av dig. Jag har inte koll på ifall alla du skickade finns i spelet ens, men det märker vi. Nej, alltså jag tror inte de två sista finns faktiskt. Ja, men jag har redan bestämt vilken jag ska köpa. Nej, jag tror jag har bestämt redan vilken du ska få. Och så tänkte jag att vi köper hästen och bestämmer namn och så här. Och sen så... Ja. Sen gör vi en outfit till den. Och sen så bestämmer vi en plats där vi ska mötas. Och så avviggar vi varandra. Så blir det den stora... det känns som det är bara jag som pratar. Sasha, hallå? Ja, okej. Okay, men du pratar så bra. Du är bra på att prata. Nej. Bara för att jag pratar mycket. Du är snart level 21. Jag vet. Ja. Ska du skriva på Facebook när vi är klara eller? Ja, jag skriver till dig på Facebook. Men jag känner att nu får du dra, för jag vill snoka i ditt hemstall. Okej, okay, jag drar nu. Bye bye. Hej då. User left your channel. Så, nu är vi av med Sasha. Nu ska vi rota i hennes stall. Jag trodde hon inte bodde här. Nu ska vi se. Jag undrar om hon har städat här inför den här videon. För så här fint tror jag inte det var i mitt stall. Alltså jag fixade ingenting inför videon. Utan jag bara loggade ut och bara här Sasha, ta. Nej, vad är det här? Åh nej Sasha, alltså vi måste ju...
Alltså jag vill så gärna bara gömma hennes midsommarkransar någonstans så att hon inte kan förstöra mitt liv med dem. För hon gör det på videor. Alltså, ja, klart hon har 14 bananer också. Jag är inte förvånad. Det är den här hästmidsommarkransen jag ska gömma. Här kommer hon i för sig hitta den ganska lätt, men vi lägger den där. Så, nu glömde jag att igga Sasha. Det var ju kanske inte så smart. Vart tog hon vägen? Fast jag kan i för sig skriva in henne på listan bara. Ja, så gör vi. Så. Jag har ingen aning om vilka det här och varför Sasha iggat dem, okej? Så. Nu har jag iggat mig själv. Fast Sasha, alltså det här känns jättekonstigt. Jag hoppas att inte den där buggen är kvar så att man ser varandra trots att man har iggat någon. Så var det för ett tag sedan. Okej, vi ska åka till Furgrow. För att jag, alltså jag fick en lista av Sasha. Och jag ska kolla på den igen. Oj, nu får vi bläddra här. Alltså, det här var ju mina hästar. Så, hon ville ha den gråa mustangen. Och så var det en islandshäst med. Och några morganhästar och två pintar. Men jag känner att islandshästar, alltså jag tycker att hon har ridit runt så mycket på dem på senaste tiden. Så att hon får ingen ny islandshäst. Och morganhästarna är ju väldigt, väldigt söta. Så jag tänkte att hon ska få en morganhäst. Förra gången vi gjorde en sån här video så köpte vi likadana hästar. Alltså samma färg och samma ras och allting. Det var ju lite kul. Den här hade jag på min lista också. För den här tycker jag är jättefin. Så jag tänkte att den här ska Sasha få. För att den är typ en sån jag skulle vilja ha själv. Och Sasha har sagt att jag inte får döpa hästen till typ Walrus Mother. Så jag tänkte att vi ska göra det. Nej, jag skojar bara. Jag tänkte först köpa den gråa islandshästen, för det var den hon hade på sin lista. Och så ville jag döpa den till Grey Wolf, men det gick ju inte, tyvärr. Så att nu kör vi på min plan nummer två här, eller plan B helt enkelt. Och den får heta Fire Desire, tänkte jag, för det går väl. Eller? Gör det inte det, då blir jag ju ledsen. Är det, alltså jag förstår inte varför de inte har lagt dem här i, där! Fire Desire, så får han heta. Jag tycker det låter ganska fint. Och Sasha upptäckte det här namnet, alltså Desire. Och hon bara, man kan döpa hästen till Desiree. Och jag tyckte det var så gulligt, så nu kommer hennes häst få heta det. Bara för att det var sött. Så där ja, nu har Sasha en ny häst. Och jag kollade inte, hade hon plats i stallet innan jag köpte hästen? Det var ju det jag skulle kolla, men jag blev så förfasad av hennes väska. Sasha kommer ha det riktigt tufft att göra en outfit med min garderob, för alltså jag har så fullt, jag har ingen plats någonstans. Så att grejerna som jag har i min ryggsäck, de går liksom inte att ta ut ur ryggsäcken för att det är så fullt där. Så. Jag hoppas att min mic låter okej nu. Alltså förra videon har den, alltså den har låtit typ lite konstigt. Men jag har liksom inte ändrat någonting. Jag har inte köpt ny mic eller någonting. Så jag vet inte vad grejen är. Så jag hoppas att ni inte, oj, blir jättearga på mig. Vart tog nya hästisvägen? Alltså varför står alla hennes hästar med utrustning på sig? Och vart är nya hästen? Alltså jag är ledsen lilla häst. Men jag tror att du får åka till hästen. Är den nya här? Det är lite kul att se vad andra har för hästar tycker jag. Och hur de tänker med namnen och så. Där är hennes nya häst. Vi gör så. Vi kastar den här och så tar vi in. Där. Ja. Alltså så himla söt. Om Sasha inte köper den här åt mig. Så kommer jag att kidnappa hennes konto. Och rida runt på den här. För den är så fin. Nu ska vi göra outfit. Alltså, eftersom så många av hennes hästar står med outfits på sig så vet jag liksom inte vad hon har riktigt. För allt kommer inte vara i garderoben. Och jag är jätteledsen för att det är mörkt i videon. Men alltså, vi har inte haft möjlighet att spela in videor tillsammans andra tider. Alltså när det är dagsljus och så. Så att det är nu eller aldrig typ. Alltså, vi kan inte göra så jättemycket åt det. Det hade varit smidigt om man hade kunnat välja ljus i spelet själv. Men nope.
Jag tänkte särskilt för dem som, alltså som mig, som spelar in videor och serier och sådär och tar mycket bilder. Alltså det hade varit smidigt att kunna välja så att det var dagsljus även om man spelade på natten. För då är det mycket mindre folk. Och jag menar, tänk de stackarna som är vuxna och jobbar natt, som alltså har den dygnsrytmen. Även om man är ledig så vill man ju inte vända på dygnet helt kanske. Jag gjorde inte det när jag jobbade natt i alla fall, utan jag hade samma dygnsrytm även om jag var ledig liksom. Och det är inte lika kul att spela på natten, tycker inte jag i alla fall. För att jag tycker att det blir lite ansträngande för ögonen efter ett tag. Alltså visst, det kan absolut vara mysigt en stund, men sen blir det jobbigt, tycker jag i alla fall. Jag hade velat ha den möjligheten att välja. Alltså jag vet inte vad vi ska ha. Typ en västernaktig outfit kanske. Har de västernsalarna? Alltså vad? Hur? Är det här tävlingsbara salar? Är det så hon har sorterat kanske? Då förstår jag lite mer. Fast nej. Jo. Jag har aldrig tänkt på den där. Alltså jag är så feg när det gäller outfits. Jag bara kör på sånt som är typ verklighetstroget. Vad är fint på en fux? Alltså jag känner typ kanske rött och grönt och turkost. Eller typ ljusblått. Det tycker jag är fint för fuxar. Jag vet inte vad det är med min hals. Den här är ju snygg. Men jag känner att det blir nog väldigt mycket om man ska blanda. Men jag vill ju ha typ en västensadel. Har hon inga västensadlar? Vart? Alltså jag hittade ju en i den förra fliken. Vad jag kunde se i alla fall. Vart är alla? Alltså Sasha. Alltså jag... Alltså det är inte det att jag tycker att hon har dålig ordning. Det är bara att jag inte förstår hennes sortering. Och jag tror att hon har lika svårt att förstå min. Nu börjar jag typ få panik för att jag tycker att det går långsamt själv. Jag brukar försöka utgå ifrån schabraket om jag inte har någon, alltså sån så här bild över hur jag vill att det ska se ut redan ifrån början. Så tycker jag att det är smidigt att börja med schabraket, för då kan man utgå ifrån det och välja tröja sen efter det. Alltså den där filten är ganska fin. Jag tror inte jag har den på mitt konto. Alltså det är så kul att se vad andra har. Som man oftast väljer väldigt olika. Alltså det är ju helt... Jag känner att hon borde ha mycket mer än det här. Så jag tror att det är så att det sitter mycket på hästarna. Så vi tar... en runda och kolla vad som sitter på hästarna, tror jag. Där har hon en med kläder på. Och klubbhästens kläder kanske vi inte ska ta. Alltså den outfiten tycker jag är väldigt snygg, men det känns liksom lite... ja. En pearl! Fin! Okej, fokus. Alltså det här sättet är ju väldigt snyggt, det som den här hästen har. Onyxhästen! Nu ska vi se. Alltså jag tycker att det här är jättesnyggt, men jag använder typ inte det här trendsetet den sa den. Fast de kanske, oj, det var inte riktigt meningen. Ja, nu sitter vi ändå på hästen. De kanske hör ihop. Ja, det gjorde de. Jag tror inte jag brukar använda de två tillsammans. Och vad har hon i väskan? Alltså Sasha. Jag blir galen på den här kvinnan. Jag lovar att hon har gjort det så här med flit, för hon vet att jag inte kommer kunna låta bli och sortera åt henne. Eller så vill hon ha det så här. Alltså det orangea var ju snyggt, men jag vet inte. Det känns som det kommer bli svårmatchat. Alltså jag var så ledsen för att jag inte fick det här schabraket på midsommarskattjakten. Jag fick inget av schabraken. Jag fick 2 stycken nya tröjor, men jag fick inget av schabraken på mitt Halo Rainstorm. Konto. Jag fick ett av dem på Nadine. Och så gjorde jag midsommarskattjakten åt Nemo för att hon inte kunde spela. Och hon fick båda. Jag var så himla bitter. Men alltså det här ser typ ut som det Sasha hade innan. Så hon kanske vill ha den här. Alltså jag tycker det här är rätt snyggt ändå. Ska vi köra på det kanske? Ska vi vara så... Åh, det här är så irriterande. Tack. När det så fastnar en ruta här. Jag undrar om man har massa hästar i hagen som har saker på sig.
Jag orkar inte ens titta. Alltså, Sasha, vi behöver prata om det här. Jag undrar om hon svär över alla mina julbenlindor. Alltså, jag tyckte att det var så mysigt att ha julbenlindor på alla hästarna på julafton, kommer jag ihåg. Det var bara därför. Alltså, det här sättet är ju snyggt också. Det var väl det som man fick ifrån min häst, tror jag. Oj, där hade hon ju... Nej, nu sorterar jag här. Hon får skrika hur mycket hon vill. Vart hade hon sina schabrak då? Vart var de? Där. Det finns väl ett schabrak till de här lindorna. Jag tror att det var de här man fick av min häst. Eller? Jo, men det var det väl. De som matchade här som man fick när Stars Devil firade att de hade gjort 300 uppdateringar. Det står ju till och med på dem att det är en gåva från min häst. Ja, men där är den ju. Så. Jag vet inte vart ska hon ha det här. Oj, nu flyttade jag på något annat. Ja, det här var inte tävlingsbart, så jag tror inte hon har det bra. Jag vet inte. Jag förstår inte hennes sortering. Kan det se snyggt ut med brunt kanske? Men vi testar det först. Vart har hon tränset till den här sadeln då? Jag kommer säkert inte ens hitta det tränset nu. Eller hade hon träns här borta? Nej, här är bara sadlar. Alltså, va? Jag förstår inte. Här är träns. Alltså, jag vet att det är tränset är tävlingsbart, så om det är så hon har sorterat så borde det vara här. Hör ni att det låter som att jag läspar? Jag bet mig själv i tungan innan. Det är därför. Jag är dålig på att vara en människa, helt enkelt. Alltså, jag vet inte ens hur jag lyckas. Nu ska vi se. Okej. Okay. Det här kommer ta en stund. Va? Var det där? Nej. Det var inte det. Fast det skulle typ kunna funka till ändå, känner jag. Men det finns ju ett träd som hör till, då vill jag ju ta det. Om hon har det trädset, det vet ju inte jag. Jag släppte den där tanken med västen inspirerat. För att jag hittade inga västensalar. Okej. Men har hon inte det trädset? Det är ju jättefint. Sasha! Jag ska säga åt henne att hon får gå och köpa det sen. Men vart tog det där tränset jag ville ha vägen då? Var är det där? Och så det här tränset... jag vet inte hur de sorterar. Ja, men det ser helt okej ut, tycker jag. Nu vet ju inte jag, för det är ju lite mörkt liksom i spelet. Så att, ja. Vi hoppas att det ser snyggt ut. Den här tycker jag passar till... benlindorna, alltså det är mörk... Vad är det? Vad heter den här färgen? Jag kommer inte på vad den heter. Strunt samma. Jag tycker att den passar till det i alla fall. Det passar kanske inte så jätteväl till schabraket, men det passar till benlindorna. Så att... det får vara så nu. Det här var ju klubbtröjan, den ska jag kanske inte slänga ur. Alltså nu, Sasha, nu är det nog. Men det här kanske skulle kunna funka, alltså med de här byxorna. Vad? Alltså, hon har så mycket i sin väska. Nej, den är för mörk. Jag vill ha... Alltså, jag vet exakt vilken hjälm det jag vill ha, men jag vet inte om man har den. Jag känner att jag vill byta stövlar också. Hur många har tröttnat på den här videon nu och bara, alltså, du är ju sjuk i huvudet. Det är okej, ni får tycka det. Mm, det är ju ridstrumpor på de här, så kanske skor. Vad har hon för något? Visa mig vad du har, Sasha. Alltså, det känns ändå som att Sasha har mycket mer kläder än vad jag har, och ändå är min... Ja, men de här är ju till sättet. De tar vi. Ändå så är min väska, eller nej, min garderob är helt full på riktigt. Jag kan inte lägga ur det som är i min väska i garderoben, för det finns inte plats. Fast de här såg typ bättre ut tillsammans med sadeln. Vi tar dem istället. Hade jag... Nej. Eller? Det är så svårt att se. Det här är nackdelen med att det blir mörkt i spelet. Men alltså, jag tycker nog att det där ser bättre ut. Och sen så vill jag byta hjälm. Var har kvinnan sina hjälmar? Åh, oh, där. Okej, okay, nu ska vi se. Hon och jag har väldigt olika hjälmsmak, har jag märkt. Alltså, jag springer ju typ alltid runt med den här hjälmen som Sasha har på sig nu. För att jag är lat. Jag tycker den är snygg och passar till det mesta.
Enda gången jag byter är om jag ska göra outfits eller typ spela in till serien eller någonting. Men hon har så mycket mer roliga hjälmar. Alltså de som man har fått i uppdrag, det har vi ju likadana, för att de får ju alla, och så länge man inte slänger dem så finns de ju där. Men vi har valt väldigt olika när vi har köpt hjälmar, har jag sett. Alltså jag vill ha den som är... Nej, det var ingen... Ja, det var den här jag tänkte på, men den är svart på sidorna. Nej, det såg inte riktigt bra ut. Undrar vad Sasha skulle göra ifall jag gjorde henne så ful som möjligt. Hon kanske har gjort mig ful nu. Åh nej. Fast Sasha brukar vara så här badass och rida runt i keps istället för hjälm. Så hon kanske ska få en keps. Så jag kommer ihåg att hon brukar ha typ sådana här mössor förut när vi spelade. Och så skällde jag på henne att man inte fick rida i mössa. Alltså jag förstår inte hur Sasha orkar med mig. Jag är så jobbig mot henne hela tiden. Sasha är bäst. Ja, men vad ska du ha på huvudet, Sasha? Alltså den där var ju blå, den tittade ju på innan. Har du någon keps här? Alltså den där är ju snygg, men då blir det liksom svart mitt i alltihop och det känns lite konstigt. Oh, nej, men vi tar ju kepsen som hör till setet. Så, nu var det löst. Jag känner faktiskt att jag är nöjd sådär. Alltså jag hade velat ha tränset som är till den här sadeln, alltså köper chic-tränset. Och det här är kanske lite mörkare ton än... Oj! Nu blev vi anfallna. Än sadeln, alltså tränset pratar jag om. Men jag tycker att det passar helt okej ihop ändå. Om man tittar, det är hjärtan här. Plättinut. Jag undrar om Sasha är klar. Jo, men jag är nöjd med min insats. Och handskarna får de faktiskt ha. Eller man fick väl handskar med till setet, men de var så... Fast i och för sig... Jo, vi tar dem istället. Sen att de matchar med kanten på schabraket här. Mycket viktigt. Så att dagens outfit är typ den där färgen. Den här färgen som jag inte kommer ihåg vad den heter. Och brunt och blå. Jag vet inte. Jag ska se ifall Sasha är färdig. Så återkommer jag strax. Okej, nu säger Sasha, ge mig 5-10 minuter. Så under de här 5-10 minuterna så tänker jag hjälpa Sasha. Hon kanske inte ser det här som hjälp. Men nu nu är det nog. Alltså typ så här ser det ut i min garderob på alla sidor. Det är så himla irriterande. Alltså jag förstår inte varför de inte ger oss en större garderob. Alltså de förlorar ju ingenting på det. Utan det enda de... Alltså de får ju mer pengar. Alltså i alla fall ifrån mig. För att jag hade köpt mer saker i spelet om jag hade haft mer plats. Och då hade jag ju köpt mer starcoins. För jag hade gjort slut på mina starcoins genom att köpa saker. Och då hade de fått mer pengar. Nej, jag förstår inte. De förlorar ju ingenting på att ge oss mer garderobsutrymme. Och jag vet att alla kanske inte behöver det. Men det är inte så att någon förlorar på att ha en större garderob. Det är inte så att det blir sämre för dem som inte behöver en större garderob. Om de får en större garderob. Jag ska svara att jag städar hennes garderob. Se vad hon säger. Tänk om hon blir arg nu. Då får hon bli det. Alltså så här kan man inte leva, Sasha. Det är inte okej. Vad hade hon på sin häst? Hon hade de här. Nej, på sin häst, på sig själv. Hon hade den. Okej, jag snabbsolar medan jag... Den här i skattjakten. Den fick inte jag heller. Alltså jag blir så ledsen. Jag tycker att det är lite tråkigt att man inte får alla saker eller så. Utan man får så himla mycket dubbletter. Hej! Hej! Jag är klar nu. Jaha, såg du vad jag skrev? Gud vad du skrämde mig. Jag är precis på att sitta och prata om skattjakten. Och du bara, hej! Åh, mitt hjärta. Du får inte skrämma en gammal tant på det där viset. Kom du ihåg och Igge... Ja, jag iggade dig ifrån... alltså, jag skrev in ditt namn istället. Eller mitt namn var det ju. Kolla vad jag skrev till dig på Facebook.
Att du städar min garderob. Ja. Ja, jag såg det. Nej, jag städar inte din garderob. Jag rensar din väska lite bara. Men jag rensar inte klart för att nu är vi färdiga. Alltså, jag är fortfarande hjärtklappning. Du får inte skrämma sådär. Du gjorde det bara för att jag skrämmer dig varenda gång, eller hur? Ja. Alltså, du är så taskig. Jag satte ihop lite outfiten lite snabbt. Så har du gjort mig ful? Nej, jag försökte göra dig fin. Men vänta, den här hjälmen. Varför har du inte shabby chic rensat? Jag vet inte. Var ska vi mötas? Jag vet inte. Jag är i ditt hemstall. Okej, men ska vi mötas vid kyrkan? Men... Oj! Åh! Åh gud, Fälle skrämde mig också. Alltså, jag vet inte vad det är med mig. Okej, jag hittade inte tränset för jag visste inte om du hade det och jag orkade inte leta för jag vet inte, det känns som jag gick igenom varenda träns. Ja, men jag typ sorterade... Jag tog bara något. Jag tycker att vi möts... Jag vet inte. Jag tycker att vi möts på stranden. Okej. Because mysigt. Hur många stränder finns det? Va? Jag är så nervös vad du ska tycka om det här. Ja, samma här. Jag hoppas du inte blir arg. Jag hoppas du inte blir arg, speciellt inte med namnet. Har du döpt den till något fult? Har du döpt min häst till Tigerkiss eller Walrus Mother så blir jag arg. Jag tror jag ser dig där borta fast jag har iggat dig. Va? Vänta, stå still. Ja. Jag stegrar nu. Oj. Ja, jag såg dig fast jag hade iggat dig. Ja, men vad fan? Nu försvann du. Men jag hade iggat dig. Ja, nu försvann du. Ja. Tack Star Stable för att ni förstör våra videor! Okej. Ja. Har du iggat mig nu? Ja, du är på igglistan. Ja, du är på min också. Hej Sasha! Hej! Igen! Really? Really? Varför? Åh! Jag sa det innan att om inte du köper den hästen till mig så kommer jag bryta mig in på ditt konto och rida på den där. Alltså jag orkar inte. Vad är det för fel på oss? Vad alltså... Sapphire Rain. Döpte inte du den andra hästen till det? Eller? Nej. Det var kanske min som hette. Nej. Jag vet inte. Ja, jag strutsar samma. Fin. Nej, det gjorde jag inte. Jag men kollade ju om det fanns någon. Men jag känner igen det. Vem är det som... Jag måste inspektera mig själv fast dig. Ja, gör. Mycket bra val av häst, Sasha. Säger det samma. Vi ska göra en till video och så köper vi samma häst igen. Jag orkar inte. Jag tror att vi så här... vad heter det? Vi pratar lite för mycket med varandra och så. Ja. Har du sett att jag har en islandshäst som heter Hot Wings? Men vad döpte jag din förra häst till? Jag försöker kolla på det också. Men... Nej, jag tror att det är så att jag har en häst på något av mina andra konton som jag har döpt i Sapphire Rain. Jag tror att det kan vara någon starthäst till och med. Mm. Så det är ett fint namn. Jag tycker om outfiten. Du är fin. Är jättefin. Jag har inte rätt trends i det här. Jo. Jag hittar inte det. Nej, jag vet att jag har det. Jag köpte det i alla fall. Vad tycker du om... vad tycker du om din häst? Och outfit. Den är fin. Aha. Men... Men jag vet inte. Det blåser ut så mycket. Ja, annars hade det smält in i hästen. Jag tänkte typ att det passar ju med benlindorna. Ser du, det är samma färg här nere. Jag försöker på riktigt visa dig med muspekaren på min dator. Ja, men det var fint. Jag gillar den här med så här gulddetaljer. Ja, det är jättefint. Jag vill ha det där i verkligheten. Kolla vad jag döpte din häst till. Jag såg det. Vänta, vad var det nu? Fire Design. Kolla, man kan heta Desiree! Så söt! Fire Desiree! Jaha, så att... Fire Desire, det rimmar ju. Ja. Testar igen, vad som helst. Alltså, jag känner att vi är sjukt dåliga på det här. Ja. Alltså, nästa gång får vi se till att vi inte har samma
hästras och färg på, alltså, på våra hade, listor. Alltså jag det var ju bara den här vi hade likadan av, tror jag. Nej, den gråa, ja, gråa mustangen hade vi. Jag trodde du skulle köpa mustangen, trodde jag faktiskt. Och jag var helt, alltså jag visste verkligen inte vad du skulle köpa till mig. Så jag bara, alltså alla var ju hästar jag ville ha, så att det spelar ingen roll. Jaha. Mm. Jag orkar inte. Inte jag heller. Det var det. Ja, det är likadan video typ. Ja, alltså det känns sjukt konstigt att se sin egen karaktär. Är det så här alla ser mig? Ja, är det så här alla ser mig? Ja. Nu måste du springa runt i den här outfiten i en vecka och levla den här hästen. Du får springa runt så här. Ja, jag är ju snygg så att... Ja. Din outfit var snyggare än min. Jag fick panik i din garderob, jag hittade ingenting. Jag var jätterädd och förvirrad. Åh, nej. Du har inte kastat mina julbenlinder, va? Nej. Jag har inte kastat mina midsommarkransar. Jag vill inte lova någonting. Tack för att ni tittade på videon. Och, ja, tack dig. Ja, hej då så. Ja, hej då. Adjö.